Peter G. Norman och Rally Inge som håller undan ifrån täten. Ja, var det en här som var lite värd att få en seger idag så kanske det var den här, Peter. Verkligen, han har ju bara bakspår sista fem loppen och avsluta 11 fart sista 7-800 varje gång och varit 3-4 sådär. Men nu idag var det egentligen läge för att gasa lite, så att nej, han stod på tur. Hur kändes det när ni kom till ledningen? Nej, det var bra tycker jag. Han kändes fin hela vägen och sen eldade jag på när redan 500 kvar. Jag tyckte det inte var det att vänta när jag hade fått kört så sakta. Men ja, de närmade sig lite till slut, men det var ändå ganska... Han svarade faktiskt på dem när de kom. Ja, jag tänkte säga det. Känslan var att han verkligen sträckte på sig sista biten. Ja, så var det faktiskt. Han ökade när de närmade sig, när han hörde någon bakifrån. Så att det var bra gjort. Grattis. Tack så mycket.